Filmen slut och vi går ut i vinterlandskapet. Det har snöat hela dagen. Den 22 februari snön kom ju först. Det är kallt, det har frusit på. Det ligger frost på bryggorna här i natt. Och himlen är mörkt blå. Jag ser på dig att du fryser nu. Din tunna jacka och din näsa är lite röd. Du har snöflingor i ditt hår. Filmen var ganska bra. Den handlar om en man som gick lina mellan taken. Ja, det var så man blev yr. Och jag blev yr och helt stabil. När jag kramar om dig, jag är livrädd, men jag är samtidigt helt trygg. Det är en sak jag vill säga till dig, men jag är för jävla blyg. Det kan gå rätt och det kan gå galet. Men du, jag älskar faktiskt dig. Da-da-da.